Okej. Och sen är det jätteviktigt att du uppför hos den här fina familjen. Mm. Hallå, vad vill ni då? Ja, vi ville titta på tvn. Vänta lite. Vad var det för tv då? Philips 32-tum står den. Ja, jag har den här. Ska du köpa den då? Jag vill gärna titta på den först. Jaha, varsågoda. Stig in i mitt hem. Stäng dörren och lås. Här bor jag. Ja, här är tvn. Ja, men är den ny? Ja, ny och ny. Alltså, det är min tv. Alltså, jag använder den varje dag. Men den är inpackad. Ja, alltså jag packar in. Varje gång jag använder tvn så slår jag in den och tejpar igen och försöker ska hålla lite längre. Och alltså insinuerar att jag snudd allt detta. Va? Nej. Alltså den här tvn, den är den bästa tvn på marknaden just nu. Men om den är så bra, varför säljer du den då? Ja, för att jag ska skiljas. Ska jag ska skiljas. Sunken! Vi ska vi skiljas? Ja, vi ska skiljas. Kevin. Vi har blivit ifrån varandra. Det är tragiskt, men sånt händer. Människor har växt sitt liv. Ska du ha tvn eller? Ja, jag vill ju fortfarande gärna titta på den. Ja, men då måste jag packa upp den. Ja, gärna. Ja, här är den. Det finns bara manualen på portugisiska här. Hallå, är det du som vill ha kaffe? Ja, tack. Se på kaffe. Jag kan man fatta ingenting på den nu. Jag har en del till. Men jag kan inte portugisiska. Har du den inte på svenska? Nej, den finns inte. Den är slut. Vill ni ha skåneröst eller målbergs? Ta målbergsblandning. Okej. Vill ni ha något annat? Ett ögonblick. Ska vi kunna låna toaletten? Ja, visst. Det går bra. Sunken! Du har bara lämna toaletten. Okej. Okay. Har är den?